Farmen Jan Christer om avhoppet, därför tvingades han lämna. Det har varit många avhopp i årets säsong av Farmen. I kvällens avsnitt är det tittarfavoriten Jan Christer J.C. Nilsson som lämnar. Nu berättar J.C. varför han tvingades lämna programmet. Det är inte en lugn stund i Farmen 2023 och vi har kommit ungefär halvvägs in i säsongen och vägen till den stora finalen, som deltagarna har siktet inställt på. Årets säsong av Farmen har präglats av flera avhopp. Först var det Madeleine Madde Olofsson, 51, som valde att lämna på grund av personliga skäl. Efter det har även Sandra Göransson, 40, lämnat då hon hade problem med magen och sedan valde både Andreas Gofäng, 42, och Karin Kollberg, 39, att kasta in handduken. Detta efter ett romansrykte börjat cirkulera kring Andreas och Sia Stenmark, 27. Sia lämnade sedan också, men i hennes fall var det migrän som satte stopp för hennes Farmenresa. Några veckor senare meddelar Rickard Kaste Fjord, 55, att han tagit beslutet att avsluta äventyret och återvända hem. Farmen, JC tvingades lämna, av hälsoskäl. I kvällens avsnitt är det ytterligare en deltagare som tvingats lämna inspelningarna. Denna gång är det tittarfavoriten Jan Christer JC Nilsson, 68, som lämnar gården. Det är när gruppen sitter samlade runt frukostbordet som JC slår skeden i bordet och berättar. Mina damer och herrar, det är så att jag har fått besked om att jag inte kan vara här mer. På grund av hälsa, så att jag vill säga hej då. Goodbye, säger JC i programmet medan ögonen fylls av tårar. Det har varit fantastiskt. Om man vill vara en vinnare, så vill man inte åka hem så här. Det är tufft, men jag kan inte mer. Resten av gruppen tar emot beskedet med stor sorg och stämningen runt matbordet blir märkbart dyster och flera av deltagarna fäller en tår. JC om att lämna Farmen, gick inte. När hänt når JC kan han berätta om den verkliga anledningen till att han tvingades lämna Farmen mitt i säsongen. Jag började få ont när vi tar midsommarstången och går och släpar på den. När vi går där så känner jag att det började kännas konstigt i ryggen. Och det blev värre och värre, säger JC till Hänt och fortsätter. Men jag visar ingenting för jag tänkte att det ska gå. Man är van vid att gå med smärta och skit, men till sist gick det inte. Jag pratade med dem i produktionen 4-5 dagar innan och då sa de att du kan inte försöka mer, men då sa jag att jo, jag ska försöka lite till. Men sen gick smärtan ner i benen. JC hade gått med smärtor i ryggen i flera veckor av hans tid på Farmen men lyckades hålla masken för de andra, eftersom han valde att hålla det för sig själv. Det visade jag ju inte, för det var ingen som hade med det att göra. Läkarteamet och JC hade en tät dialog med varandra och till slut kom de fram till att det är bäst att han åker hem för att ta hand om sin rygg. Jag pratade med produktionen. Sedan kom de in till mig på kvällen när jag säger att det inte går mer, då sa de att du kan göra dig redo att åka imorgon, säger JC. Vidare fortsätter JC berätta att han fick smärtstillande av produktionen men att det till slut inte hjälpte mot värken. När han kom hem besökte han en naprapat som kunde fastställa anledningen till att ryggen gjorde så ont. När jag kom hem var jag hos en naprapat som kände att det var en kota som låg lite snett och det var nerver som hamnat i kläm. JC om sorgen att behöva lämna Farmen, deltagarna i tårar.
Det är tydligt att alla blev väldigt berörda av att JC lämnade gården, inte minst JC själv var väldigt känslosam när han tog farväl av resten av gruppen. Till Hent berättar han om känslostormen. Det var inte bra alls. Jag är inte en sån människa heller. Det var därför jag försökte bita ihop och hoppades att det skulle gå, säger JC och fortsätter berätta om resten av gruppens reaktion. De reagerade likadant, de hade tårar i ögonen. Det blir ju som en familj när man är där, man förstår inte det när man är utanför. Men att gå där inne dygnet runt med varandra, man tar hand om varandra på något vis. Idag är JCs rygg återställd och han har inga bestående smärtor efter skadan på farmen.